invigning inför 5000 åskådare och en poäng mot KIF Örebro. Vad tycker du om den första matchen här på arenan? Jag tycker att vi börjar väldigt trevande. Första halvlek så känns det som att vi tror inte riktigt på oss själva. Vi tror inte att vi kan spela ut dem här och ja, vi kan vinna, vi ska vinna mot dem här. Men det känns inte som att vi har tron på oss själva och vi blir lite omständiga i vårt spel. Men jag tycker att vi kommer igen och det är jäkligt starkt att vi kan vända 2-0 underläget till 2-2. Vad är det som gör att ni inte riktigt tror på det? Nej, det är väl för att vi har haft en lite trevande start. Eller inte trevande egentligen, vi har ju spelat bra mot både Göteborg och Tyresö. Men det känns som att vi har ett väldigt ungt lag och det är ganska många nya. Så vi kanske inte riktigt har fått ihop det än. Men vi lyckades komma tillbaka i varje fall. Du har nu gjort ditt första mål i LFC-tröjan i Damallsvenskan. Vad som såg ut att vara ett inlägg? Ja, egentligen så är det ju ett inspel till Pernille. Men så missar hon den och så går den sakta in i mål. Det måste vara en ganska härlig känsla att se den gå in i bortre och innebära kvitteringen till 2-2. Nej, det var så jävla skönt. Men då tänkte jag bara att vi ska vinna det här. Jag tänkte knappt på att det var ett mål. Jag kände bara, nu ska vi vinna. En poäng idag. Vi får hoppas på 3 på onsdag då Vittsjö kommer hit. Och förhoppningsvis så återkommer även en stor del av publiken som var här idag. Det hoppas jag verkligen. Det är ändå skönt stöd att känna att man har publiken på sin sida. Och känna att det blir en härlig inramning runt planen. Men det gäller att vi visar också publiken att de ska fortsätta komma på våra matcher.